Tv-profilen Peter Settman gör nu ännu ett miljonklipp. Han är nämligen med och delar på 100 miljoner kronor när SBAB köper bostadssajten Boli. Det skriver sajten Breakit. Det var under tisdagen som SBAB gick ut och meddelade att den statligt ägda banken alltså köper Boli. I ett första steg köper SBAB 67 av aktierna. Och En av dem som alltså får dela på den kakan är Peter Settman. Enligt Breakit gick han in i bolig 2008 i samband med en ny nyemission. Det här är alltså en i mängden av miljoner för Settman. Enligt Dagens Industri fick han 92 miljoner kronor när han sålde produktionsbolaget Baluba.